Tjena, tjena och välkomna till en liten vlogg. I långsamhetens lov, här sitter man planterar blommor, man fiskar havsöring, man håller på. Men det finns ju kanske lite tid ändå för att kolla in lite YouTube-kanalen Fiskekompisen. Så välkommen hit. Ni ska få hänga med på långsamhetens lov när jag kör moppe. Det är otroligt mycket ljud. Alltså inte rulljud utan moppeljud. Ganska tråkig historia faktiskt, fast väldigt skönt. Och jag tror att du, just du, kanske ska hänga med på det här. För vi kommer att göra en resa. Vi kommer komma ut sen, vilket datum blir, från Umeå till Ammarnäs. Moppe. Så blir du inspirerad av det här, börja redan nu, kolla upp, har du någon moppe? Gilla oss gärna, häng med och Swish och Patreon och allt vad ni gör. Men det ska bli kul att du hänger med och ser just den här filmen. Välkommen! Ja, det var den resan. Skratta inte åt din. Stäng av! Vi måste byta moppe. Det blev lite trubbel. Man vill ju kunna ta sig fram i alla fall. Men ja, ni såg ju. Jag kommer ju säkert hamna 2-3 meter. Men tur var finns det finns ju kompisar överallt. Det finns nya moppar där borta efter skogsvägen. Häng med. Okej. Ny moppe. Nu åker vi in till Umeå där vi ska starta och följa Vindelälven hela vägen upp till Ammarnäs med moppe. Vi har älvens fiskar, det är perfekt vet du. Det är laxen, 30 kilo. Siklöja, harren. Oj, oj. Ja, här är jättesnyggt det här. Ja, det ska bli spännande att se hur det här ser ut. Sitter en gammal vante där sen i vintras, inte en aning. Jaha, fiskekompisar, vinden, renforsen, lite vibrationer här. Jävla tur jag har de här glasögonen nu så att man inte ser hur vindnöjd jag är. Jag vet inte vart jag ska titta fortfarande. Men kul att ta med på den här resan och köra moppe. Och som sagt, det kommer att sluta med rulljul, trust me. Men framförallt kommer ni få se Vindelälven i ett jävla långsamt tempo. Kanske höra lite existentiella frågor som man ställer sig så här. 55 år, kör moppe. Jag måste säga, det är en liten barndomsdröm. Träffade en kvinna som gick med sin hund som jag plötsligt kände igen. Och det är klart man nitar, man hinner ju se henne. Men det är bara att dra åt bromsen. Det är ju fantastiskt. Ja, det var kul. Nu ska vi se, nu börjar vi komma ner till den här renpåsen. Det ser jävligt hett ut alltså. Man förstår ju att det här kan vara något. Jag ska vända ska ni få se. Ja, kommer ner till själva renforsen och det är klart, här ser det ju jäkligt fräckt ut alltså. Måste ju vara otroligt. Här nere har vi några fina höljer. Oj, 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 oj! Ser ni här? Där står ju laxen här borta. Här står ju lax. Spännande.
Jävla kul att veta hur mycket laxar som går förbi här. Ja, nu blir det fika. Ja, nu är ovanför Renforsen och det här man blir både glad och ledsen. Men man kan ju tänka sig det här såg ut på 50-talet. Vilken fantastisk pool. Laxen har gått förbi den långa Renforsen där. Hamnar i det här lugnvattnet. Se kanten på andra sidan där. Fy fan vad giftigt alltså. Han som hade stugan där på andra sidan, ni kan ju inte se det här, men ni kan väl följa bloggen sen på YouTube. Jag menar, förstår vilket ställe han hade. Sen nyper den ihop lite grann här. Det ser ju fantastiskt ut alltså. Det måste ju vara laxer alltså. Helt magiskt. Ja, det blir lite nostalgi över det här också. Vi ska se om vi kan intervjua någon som minns hur det var senare i programmet. Okej, halvvägs till lunchen är vi. Vi ska stanna till i Morsneforsen som också är ett fantastiskt ställe sen. Det ska bli jävligt spännande. Ekipaget, moppen, går vidare. Häng med bara. Ja, det gick ju sådär. Nu står jag i Omsela. Den har gått sämre och sämre. Och nu är jag stillastående. Det är något jävla skit på röret. Alltså, vi får inte soppa ordentligt. Jag vet inte hur det här ska gå, fiskekompisar, men vi kämpar på. Jag tror det kommer att funka. Jag tror att den har gått varm. Eller så kanske luftfiltret. Eller så kanske. Och det häftiga är när man är på sådana ställen. Att helt plötsligt finns det hur mycket folk som helst som kan hjälpa till. Det är samling vid pumpen. Ja, det blir bra det. Vi ska ta oss upp. Ammarnäs, Vormsele först. Snacka igenom vad som hände och vad som var bra och dåligt. Men ni måste ju få kolla in, liksom, kolla in forsen. Vi ska träffa en man här som har lärt mig väldigt mycket. Framförallt hur man presenterar fluga, ska man så säga. Men kolla in kojan. Kolla in den. Ja. Här finns allt. Till och med grillpinnar som jag tänkte skulle sakna. Gästbok. Det här är en fantastisk skött... ställe, måste jag ju säga. Här var ju fint också. Välkommen till Linaforsstugan. Här är lagen lika för fattiga och rika. Vi städar efter oss. Gud ser allt. Och vi möts av en fantastisk sol. Helt underbart. Jaha, det var dag ett. Ja, vad slås man av en sån här gång? Man slås väl av dels det fantastiska att åka omkring i naturen så det är himla sakta. Jag måste säga att det var otroligt schysst alltså. Sen så vet jag inte det där med moppe. Alltså jag gillar farten och jag är inte så ont, utan jag blev lite ledsen när man skulle bosta mecka. Kommer ihåg liksom när man var liten hur det där, det var ju alltid något jävla fel. Det kanske är det som att bli äldre, att man vill inte ha så mycket fel längre. Eller så... Samtidigt så tycker jag att det var något jävligt mysigt det där med hands on, om vi säger så. Att det inte alltid bara fungerar. Jag tycker det var rätt schysst ändå. Men framförallt alltså det mötena med människorna. Jag menar de här nu i Omsele liksom. Lite först, lite försiktiga sådär. Jag menar, vem är den där jävla pajen sen liksom, hej hej, gillar ni att fiska? Ja, det är, så slänger man ur sig. Det är väl Sveriges största fiskepodd. Vi imponerar ju inte på de där grabbarna och tjejerna, det kan jag säga.
Men sen så var det som att då åkte axlarna ner på dem och sen satte vi igång och helt plötsligt var det helt sjukt. Jag hade liksom 5 mekaniker. Alla visste vad de skulle göra. Skruvade sönder hela jävla motorn kändes som. Tryckluft och bensinbyten. Men fan, det var som moppen gick 15 km snabbare sen. De där visste vad de gjorde. Och det där tycker jag är magiskt när man möter såna här människor. Men när man ska inte... Alltså det finns så mycket härliga människor där ute. Respektera varandra, säger jag bara. Ja, sitter jag och väntar här på att få fiska lite grann eventuellt. Dag 1, jättehärlig måste jag säga. Känns otroligt schysst. Kommer inte ens behöva tälta, för jag tror jag sover där inne och slåss med myggen som jag och Fredrik gjorde där vi körde 15 foten där. Lite korv. Mexikansk soppa till frukost tror jag. Jag hade inte så mycket grejer, men jag hade inte ens sked med mig. Men grilltiden fanns ju här. Nu ska jag njuta av den här kvällen och grilla korv. Jag kommer nog gå rätt mycket. Jag har ju suttit rätt mycket på den här sadeln. Men jag tycker ändå att det var helt okej. Så, nu. Inte så mycket mygg heller. Olle, herrkungen, det blir det här till korven. Gravlaxsås kallar han det för. Men jag tycker det känns rätt. Nej, men så det var en jättetrevlig dag. Får vi se nu då hur morgondagen urartar. Det ska bli fint väder i alla fall. Och så har vi ännu, det är nästan vackrare från här och uppåt. Så jag tycker ni ska hänga med på det här och titta. För att sen blir det jäkligt fint liksom innan vi kommer upp till Sorsele och Bokaforsen och allt det här. Ja, kommer schysst. Och så kanske ni får se lite pyramider nu, man vet aldrig. Men jag har ju lovat er rulljud. Det blir rulljud förr eller senare. Men nu ska jag äta korv först. Ja, då har vi grillat korv. Och ni vet ju hur det är när man grillar korv. Man ska ju alltid... man vill ju få den lite mer bränd. Och så grillar man lite till. Och det är då den trillar av. Har man lärt sig som liten. Utan det gäller att sluta i tid. Det är som mycket annat. För annars, man vill bränna den lite till, och det är då man tappar ner den. Ja, är fantastiskt gott. Så, korv är väldigt bra, måste jag säga. Ja, jag var och spanade lite grann på höljen här nere. Känns väldigt häftigt. Mycket vatten fortfarande. Men harren borde tryckas in där, tycker jag. Vi ska gå ner och kolla hur det ser ut. You know what I mean? Och vatten har vi i älven. Jag är jättetörstig. Ta på och kör moppen. Med en korv till. Bara en till. Korv nummer 2. Jag känner mig som han är, vad heter det? Putt nummer 2. Nej, men korv nummer 2. Sen är bra. Det är bra. Den här kan inte gå enben. Den gick av. Jag gjorde lite fel där. Okej då. Det blir korv nummer 3. Men alltså man är ju, jag har gjort rätt för den. Men man har ju kört 20 mil på moppen. Den där. Det här är den bästa korven. Korv nummer 3. Sen är det synd att det finns 2 korvar kvar in på packningen. Det är lite synd att lämna dem kanske. Men det får vara bra. Korv nummer 3. Nu fattar jag. Det är ost och bacon jag. Undrar om det är det i alla korvar. Det kan ju vara så att man har gjort en någon på packen. Så att det inte är i alla. Ost och bacon. Det gäller egentligen en vanlig grill på. Jag säger ingenting, men det här var också väldigt gott. Sen ska du fiska.
ett gammalt beprövat ställe. Fiskat mest från båt, men det ser ju helt magiskt ut. De här små svackorna, kan jag säga. Och herren borde tryckas in här nu. Det ska bli spännande kvällsfiske. Häng med! Okej, lite töntig luva kanske i Djupkrymmen. Men jag tänkte bara säga det. Att det är ju så här när man kommer någonstans och man ser så här gamla eldstäder. Eller ett hus som står på ett sel någonstans. Man tänker att, vad fan, det där är väl ingen bra fiske. Så, det är ju inte så att de har byggt där eller börjat elda för att de ska grilla korv direkt. Det kan ju hända att fisksorterna ändras så att det bara lax de har blivit ett. Men det är ju faktiskt så att, står det ett hus någonstans på en udde. Eller är lite ensamt vid ett vattendrag. Ja, det är där de fiskar. Det är inte för att de ska ställa upp solstolen eller grilla som sagt. Utan det är fisket. Så att det här ser ut som ett bra ställe. Och jag har varit här förut. Nu kör vi. Ja, det blev ett tält till slut, så ni vet, myggen höll på att äta ihjäl mig. Nu är det dag 2, så rullar vi iväg i morgonljuset. Här är morgontrafiken. De tvekade lite grann, men sen så ledarrenen, han tog sin bjällra och drog iväg. Det där är han. Han har det klappet i. Fantastiskt vackra ju, men lite korkade jag alltid tyckt. Men det här tyckte jag var skitsmart. Vi möts alltså på en bro. De är på väg mot mig. Jag stannar. Då vänder de och sen till slut tar ledarrenen farten och sen bara går de förbi mig. Ascoolt. Ja, det var en fin morgon istället för morgon-tv liksom. Morgonradio. Får man se lite annat. Ja, ni ser ju Baukaforsen. Fantastiskt. Jag är lite frusen faktiskt. Det var ju kallt och blött i morse. Så att nu tänkte jag lägga mig och låta solen få värma min trötta lekamen. Har vi kört en 3-4 mil på morgon. Snackat lite med Pirajan. Vi har 4 mil kvar till Sorsele. Jag har knappt mött några bilar, men nu snurrar det förbi nu. Ja, det här är ju gudagott på något sätt ändå, att kunna få lägga sig här på en bänk. Fantastiskt i Baukaforsen, lyssna på den och låta solen värma upp en. Frös ju nästan i natt också. Till slut. Ja, så att nu blir det en powernap och sen så rullar vi vidare. Ska vi prata lite grann om laxselet sen. Där jag fick min enda vindelärvslax. Jaha, då ska ni få se här där Garjån rinner ner i Vindelälven. Och där borta fick jag min enda lax, i alla fall i Vindelälven. Men här är helt magiskt. Vindelälven delar upp sig i två delar. Ni som lyssnar får gå in på YouTube och kolla filmen. Delar sig i två delar. Och så kommer Garjån ner samtidigt. Så det blir som 3-4. Det här är liksom för mig the dream pool. Finns båtar att hyra här, vet jag. Nu är det lite tidigt på säsongen, men här tror jag man ska vara och fiska lax lite senare. Det ser helt fantastiskt ut alltså. Det andra som jag upptäckt nu under resan, alltså från Vormsele kan man säga,
och upp till hit. Och så är det säkert, ja, det vet jag lovar, det är säkert 10-15 platser där det står skyltar. Om man kollar ner så ser man så här otroligt fina, läckra ställen att fiska på. Så det finns ju hur mycket som helst. Det är ju så enkelt. Så jag menar, man behöver inte fara upp och tränga sig i ammarna så kradsel direkt. Det finns ju hur mycket som helst att fiska på. Ser liksom. Vilket otroligt häftigt ställe. Ja, det här är någonting att drömma om i vinter. Det här finns där. Oj. Jag skulle bara vilja se en lax. En lax hoppa kanske. Jag har äntligen framme. I Sorsele åtminstone. 29 mil. 28 kanske. Strålande sol. Ja, jag måste säga att alla de här små sjöarna man ser också. Man tänker, finns det inte fisk i dem? Va? Hela jävla tiden. Man blir bara fiskesugen. Hela tiden. Okej, jag har 6 mil kvar. Måste käka någonting helt enkelt. Men jag är framme här vid Hookup Sorsele Visitor Center. Här kan man stanna till och få lite bra tips. Det blir käk nu snart. Ja, ni får se vad jag käkar. Antingen kommer jag vara jävligt nyttig. Troligtvis inte. Troligtvis blir en burgare, en flott bomb kanske till och med. Ja, här finns ju allt man behöver. Alla tips och råd. Jäkla fint ställe måste jag säga. Flugbenspryttlar. Här kan vi se. Man kan bli guidad då. Fatbikes och allting. Det är ju fantastiskt. Trevlig personal. Schweiz. Sverige. Överallt. Jaha, men du vet, det blir käk för mig nu i alla fall. Jag är ju superhungrig. Så det är det på bli. Och här är guideline. Ja, guideline. Ja, det blev ju ingen flottbom. Inte när det finns såna här fantastiska mackor. Med röding och hjortronsylt. Alltså vilken kombo. Och sen så här fantastiskt brev. Och så kaffe. Gud, ingen kaffe blev det imorgon. Mm. Jag måste säga det att man ändå slåss av det här med hur mycket småsjöar det finns. Hela vägen. Man tänker liksom det går omkring. Det måste gå omkring grejer där. Kroppen känns i alla fall fortfarande bra. Allihopa. Det är mest bara... Om jag rent ut får säga, det är bollarna alltså. Det var draget på något jävla sätt. Mm. Börjar bli gammal. Jaha. 6 mil kvar. Vacker bit, bara fantastiskt vacker bit har jag. Jag vet inte, vi ska stanna till i Gillesnåret ska vi stanna. Sen längtar jag efter en bastu. En starköl. Och lite rulljud, hoppas jag. Mm. Men jag måste säga att jag hela tiden har känt den här ynnesten att få göra det där. Det är som min gode vän Robert ringde och sa att det är lite grann som en pilgrimsvandring. Fast på moppe. Det där långsamheten, att det får ta så extremt lång tid. Gör att du hinner verkligen... Du hinner både tänka alla tankarna och lämna bort alla tankarna. Det var väl så de här indianerna sa ju också det att man måste ju, att flyga på liksom inget bra eller åka tåg. Man hinner, själen hinner inte med. Nu har jag ju verkligen förflyttat mig. Själsligt tycker jag. Och det är ju alldeles för lite av i den här världen. Allting går ju så jävla fort. Så att nu tycker jag det känns fantastiskt skönt att det här har fått tagit sån tid. 10 timmar igår och nu blev det väl, nu har jag kört till 4. Jag har kört 4,5 timme nästan, va? Och 4 timmar kvar. Snacka om att jag har förflyttat mig från kust till fjällen. Rent mentalt också. Släpp massa grubblerier kring hus och hem och familj och ekonomi. Och... Mm, riktigt jävla skönt. Så det här kan jag rekommendera. Jag kan bara tänka mig att cykla till och med. Nej, nu ljög jag. Det kan jag inte göra. Jag kan inte tänka mig att cykla. Nej. Mm.
Vilken macka. Vad trevligt att den uppfunnen är mamman här. Du fick träffa systern. Oj vad gott det var. Hjortronsylt och röding. Sjukt gott. Mm. Ja. Vi rullar vidare. Och sen så träffs vi efter älven. 6 mil kvar. Jaha, men det är väl dags att lyfta och sticka vidare. Fantastisk macka måste jag säga. Fler som kör moppe, jag har lite moppeljud. Nej, nu börjar jag längta lite grann och köra upp sista biten. Det ska bli otroligt schysst faktiskt. Den vinglar lite grann den här känner jag. Ja, men det blir nog bra. Vattnet har gått ner säger de. Så det ska bli jäkligt spännande att komma upp. Det var ju ganska lite, jag hade ju gått ner redan förra veckan när vi var här faktiskt. Men så nu tror jag det kan vara läge, men det är jävligt sumpfiska här faktiskt. Jag känner mer sumpfiska här än öring. Dessutom ska mamma komma med dottern, Pirajan ska upp. Det var länge sedan hon var uppe, ska hon få fiska också. Det blir otroligt schysst. Så att vi lägger väl ner det där så att säga. Så syns vi där uppe. Det är dags att rulla. Det är dags att rulla. Tjena. Tjena. Är det en fiskekompis? En fiskekompis här. Vad trevligt. Är det du, jaha, men du, var har du varit? Var ska du? Får jag höra? Ja, jag har varit över Juktån igår kväll och fiskat en stund. Så nu är jag på väg upp till Laisälven och prova lite för att se hur det går där. Ja. Sen hörde vi att du hade du varit här när Fredrik, det här är totalt ditt fel alltså. Ja, det är helt och hållet ditt fel. Du har lurat den här killen dit. Jajamän. Du var 20 när du hade varit troutbound tärna då? Jajamän. Mm. Jag var uppe och pratade med Stig Strand och det och var uppe och låg i tält i det. Så då vart jag sugen så jag har gjort bort nästan i dina vatten och fiskar där. Joströmmen har jag varit i och sen upp på fjället. Men lite mycket vatten sa du? Ja, lite mycket vatten och framförallt otroligt mycket vind och kallt. 4-5 grader hade vi bara. Det var det tufft så. Men ja. Nu är Laisälven, nu känns ju jävligt spännande va? Ja, det känns, det ska bli toppen. Ja men du, jag ska rulla vidare upp mot Kradsele och jag sa ju det är bara att höra av dig. Jajamän. Sen dessutom så, nu får du tvätta den här. Men jag hade ju en tisha, den är använd. Har du en jumbo large då nej, eller? Nej men jag tror att du kan, large är okej. Okay. Ja, kommer på den. Ja, men för den är stora i storleken. Men den är som sagt, bara, det blir som sån riktiga, du vet, riktiga rockstjärnor. Då vill man ju ha en använd. Ja, man vill ha den. Den ska jag lukta på nu ikväll. Vet har du skitfiske på det och sen rullar vi vidare. Tillsammans. Jaha, det där var ju trevligt. Träffa lite, fan det är tur jag har med glasögon om man inte ser vinnöriga. Ja, men kul att träffa lite hardcore fiskekompisar. Och den här schweizaren, vilken jävla skarp kille ska ni veta. När han stod och visade CDC hur man skulle på riktigt hålla dem torra. Jag ska berätta det sen i podden för dig och allihopa Fredrik. Nu är vi hjärtspäcken. Ser ut så här i dagsläget. Ser lite vak där borta. Annars är det magisk, den är ganska stor nu. Ja, det är lite rörelseaktivitet där och som sagt jag börjar känna mig lite ont i arslet men samtidigt så vet jag inte om jag vill sluta åka. Jag kanske fortsätter ett tag till. Nu ska ni få se en av de vackraste byarna på den här resan tycker jag. Det är i byn Hemfjäll där det står sent vind mitt i byn så sno. Nu får ni hänga med och se den från moppe istället. Jag ska vända på den naturligtvis kork. Hela tiden, 1,2, 1,6, 1,7 liter. Vad gör han nu då? Nej, men det är social. Nej, men det går bra. Hybrisen slog till liksom, förstår ni? Ja, det är en katastrof. Nej, då sparar vi en 15 spänn helt plötsligt. Jaha, nu är man liksom en halv mil kvar och så börjar jävla lamporna lysa. Och det är ju någon jävla fel på de jävla bensinmätarna. Men de går ju jättesakta från början. Sen händer ingenting till hälften. Sen bara rasslar det bara ner. Ja, moppen går fint men lampan blinkar. Hur fan ska det här gå?
Ja, det känns inte helt okej, så det kan jag säga. Inte helt. Får hålla igen liksom på gasen. Ja, vi får se hur det går.